Vad är det där för något? Det här är en salamander. Det är en salamander. Är det din? Nej, vi hittar den på lagret. Hittar du den på lagret? Ja, häftigt. Man ser att det är en salamander genom. Ja, vad söt. Han är jättesöt. Ja. Jag vet inte riktigt. Jag ser på magen att det är en salamander. Ja, ja men jag hoppas att han har bra hämt innan. Han heter Sylvester. Sylvester?